kan du utveckla hur du tror att Lisbeth Palmes bortgång skulle kunna påverka mordutredningen? Ja, det skulle ju kunna ha den följden att om hon var inne i en fas när hon höll på att lämna ny information, så kan ju det avbrutits i värsta fall. Och det som gör att man kan resa den frågan överhuvudtaget, det var ju det att när den nya åklagaren Petersson intervjuades i Veckans brott i början av året, så fick han frågan om Lisbeth Palme om hon var intressant att höra i utredningen, och då sa han att det var hon definitivt. Och när han då fick följdfrågan om de redan hade hört henne igen, då ville han inte gå in på det, utan antingen hade de hört henne eller skulle de höra henne igen. Så att och han underströk att det var angeläget att göra det. Så att det är den ena omständigheten som pekar på att det kan ha pågått en fas i utredningen där hon lämnade nya uppgifter kanske. Det andra är ju att två av sönerna på sista tiden har gått ut uttalanden med innebörden att de inte längre är säkra på att det var Pettersson som var gärningsmannen. Och då får man komma ihåg att ända sedan 1989 så har ju familjen Palme varit i alla fall offentligt samlad omkring att det var Christer Pettersson som var mördaren. Så att en antydan om någonting annat är ju en stor händelse i sig, och det skulle ju kunna sammanhänga med att Lisbeth också har prövat sin inställning. Och då skulle hon ju definitivt haft någonting att säga till åklagaren. För att jag tycker det är anmärkningsvärt att sönerna Palme har gått ut och flaggat för att de inte är övertygade om att det var Christer Pettersson längre, och att det strider mot den inställning de har haft väldigt länge. Och det vet ju åtminstone frågan, skulle de ha gjort det utan att ha varit i kontakt med Lisbeth innan och stämt av med henne, så att säga. För det är ju, det de säger är ju i princip att deras mor, som så kategoriskt har hävdat att hon var fullständigt övertygad om vem som var mördaren, att hon hade fel på den punkten. Och det är ju en typ av offentlig diskussion som man kanske inte väntade sig från sönerna Palme, som ju annars har gjort sig kända för att sluta upp bakom sin mor och att vara, och att i övrigt vara återhållsamma och försiktiga i sina uttalanden. Så det, alltså, jag kan inte säga mer än så, att det väcker ju en del frågor helt enkelt. Nu har du ju läst Petterssons bok om Skandiamannen. Vad fick du för uppfattning om den boken? Vad tyckte du om boken? Ja, först läste jag filterartikeln som kom i våras, och då funderade jag på om boken på samma tema skulle innehålla några nya väsentliga uppgifter som skulle förändra den bilden som man hade fått i filterartikeln. Och det kan man säga att egentligen var väl en sak som var ny, och det var ju intervjun med Mårten Palme, där Mårten så att säga öppnar för att det skulle kunna ha varit Skandiamannen som stod utanför bion efter föreställningen och intresserade sig för Olof och Lisbeth. Och det är ju någonting, alltså att Skandiamannen skulle ha varit vid bion efter föreställningen, det är ju någonting som inte fanns med i filterartikeln som ett tema, så det var ju någonting nytt. Och alltså, jag kan bara säga att en sån hypotes gör bara Skandiamannen-varianten ännu krångligare, så att säga. Det finns, alltså jag menar att de omständigheter som dras fram emot Skandiamannen är inte av det slaget att man kan dra slutsatsen att det skulle vara gärningsmannen. Och jag tycker att det är väldigt illa att Filter på det kategoriska sättet gick ut och reste den här anklagelsen mot en avliden person som inte kan försvara sig och som naturligtvis fortfarande har människor i sin omgivning i livet. Jag tyckte det var onödigt att göra det på det sättet. Jag tyckte det var onödigt att slå upp namn och bilder på det sättet man gjorde, för det är liksom, det är ju en oerhörd anklagelse mot en enskild människa, och bevisningen i det här fallet tycker jag är svag.